Vi ska direkt över till Sverigedemokraternas valvaka på Gärdet i Stockholm. John Kristmundsson, hur är stämningen där nu? Öronbedövande jubel, naturligtvis 4,6% är lite lägre än vad de flesta Sverigedemokraterna hade förväntat sig. De var väldigt segervissa innan. De tror också de flesta att de här siffrorna kommer stiga, för de säger att deras siffror alltid underskattas av opinionsundersökarna. Så här håller man just nu på att sjunga sånger och jubla för det här valresultatet. Vad är det för slags lokal ni befinner er i? Det är en källarlokal på Gärdet i Stockholm som är kringgärdat av polis just nu. Man har varnat mycket för säkerheten, både ifrån polisen och ifrån arrangörerna här. Så det är en hög säkerhet som råder, men just nu så är det ingenting som känns utav det. Vi går direkt till Socialdemokraternas valvaka och partisekreteraren.